Klar! Färdig! Gå! Kom igen nu då! Bra jobbat! Kom igen nu då! Bra jobbat! Hela vägen in! En vinnare kommer. Sorry. Grattis. Bra, tack. Bra som fan jobbat. Fan vad orolig. Fan vad skit. Jag åkte ut för att Mulle var ju starkare än mig och det visste jag ju om hela tiden. Han har ju visat flera gånger att han är starkare. Så att nu valde han stocken efter sin egen födelse, så att absolut. Är det bara vänta? Ja, bra kämpa. Det vägdes. Ja, verkligen bra kämpa. Ja, kaffe då. Ja, det är det. Jag vann mot Pavel. Det kändes så där. Jag vet inte varför det inte känns riktigt bra heller. Men mot Gurra, det kändes ju riktigt bra. För där låg det en död katt i luften. Så att, jag vet inte vad jag känner riktigt. Pavel har ju alltid varit en bra kille. Han har varit lojal mot alla. Han är ju ändå en bra kille. Men det är ju tävling. Så that's it. Så är det bara.